Här är en mobil laddbar ljudanläggning med blåtand, med USB-spelare, SD-kortspelare, med mickingång, gitarringång, eko, equalizer och även ingång för smartphone, dator. Även ingångar på baksidan för CD och så vidare. Den går att ladda både från batteri och från ström. Det följer med strömkablar både för 12 volt och för 230 volt. Det är så här teleskopantag och fyra hjul. Så man kan, det är som en sån här trollgrej. Man bara kan dra upp och dra ner. Bärhandtag upp till. Ett litet diskanthorn här. Och en basreflexöppning där. En 8-tums bas här nere. Och ja, det kanske inte är så himla mycket mer att prata om. Där är slutvolymen, SD-kort, USB-sticka, digital display, reglagen för blåtand och USB-spelare. Indikatorer när det är dåligt batteri, när den håller på att ladda, USB på. Mickingången med egen volym, eko där. Om man ska prioritera micken så har man den där. Gitarrvolymen där. En cool liten apparat. Och den heter så mycket som 170.066 på www.bildebro.se. Och vi befinner oss på vårt lager i Krylbo. Som börjar, här är en cool stor spegelboll, eller hur? Som börjar bli riktigt jävla fett. Vi har tre eltruckar här och vi börjar få mer och mer ordning. Alltså, det börjar se riktigt jävla fräscht ut. Riktigt kul så att det blir så bra här. Det här är bara en liten del. Vi har 2000 kvadratmeter. Tre eltruckar, två lastbilar. Till och med långtradarsläp har vi skaffat. Det är ett kul ställe i Krylbo. Så besök oss i Stockholm i Krylbo om du vill kika förbi. Det går att provlyssna grejer också. www.bildebro.se finns allting på. Och hejsan hoppsan, säger jag då. Där. Ha det fint. Tjena, tjena.